Stretcha. Ja, det är lite förändring här i världen. Jag har fått brunt hår. Nice. Hej allihopa, den här veckan som har varit måndag till fredag, och idag är det fredag faktiskt, så har jag varit i Göteborg och på Ullared. I måndag så åkte vi till Ullared för att shoppa lite, och sen sov vi där i stugan, och sen på tisdag åkte vi till Liseberg och var på Liseberg, och sen åkte vi till hotellet och bodde där tills idag. Men eftersom att jag var på Ullared och köpte massa saker som man kanske inte riktigt behöver, men jag köpte i alla fall, så tänkte jag göra en haul på det. Ja, det ska jag göra faktiskt. Den här kan bli ganska lång, om den vill bli lång. Men vi sätter väl igång. Vi kan börja med den här väskan. En helt vanlig svart väska med lite gulddetaljer bara. Här och så. Och det är så här, börsar, småband och sådär, ett sånt här stort band som man hänger på axeln. Den kostar 159 kronor, alltså 160 kronor. Sen har vi ett par träningsbyxor. Vet inte var de är ifrån, faktiskt. Men det kanske är Ullareds egna. Och de har bara dragkedjor vid fötterna och en liten dragkedja på ena skinkan. De här kostar 50 kronor. Alltså det var skitbilligt, tyckte jag. Sen köpte jag en tröja som jag inte kan visa just nu, men jag kanske ska lägga in en bild i slutet eller något. Fast den är typ borta, så vi får se om jag hittar den. Men ja, den kostar i alla fall 60 kronor ifall ni ser den någon gång. En rosa vattenflaska, 15 kronor. Jättebra på dansen. Sen är det typ en burk att dricka i. Man ska ha ett sugrör här och dricka. Men jag ska ha en ställa borstar i. Så jag ska skruva bort den här och ställa sminkborsten här i. Den här kostar 13 kronor. Sen köpte jag två stycken såna här hårfärg från Schwarzkopf. Ja, blond. För jag skulle färga håret. Så vi gjorde det då på måndagen efter vi hade kommit hem från Ullared. Det blev katastrof. Verkligen katastrof. Jag behöver inte säga mer, alltså det var skitfult. Så vi hade en kvart på oss åka tillbaka till Ullared och köpa en ny hårfärg. Så köpte vi den här, också från Schwarzkopf. Fast det här är ju natural and easy brun hårfärg, och det är den här som vi har nu. Det var tur att vi köpte den, för att det här var skit på mig. Alltså det är säkert fint på den här, men jag passar inte i den ett dugg. Men jag köpte två sådana här eftersom att jag har så långt hår. Och det blev 128 kronor tillsammans. Och sen när jag köpte den här, så var jag också tvungen att köpa två. Så det blev 106 kronor tillsammans. Jag har spenderat så mycket pengar på hårfärger nu, så jag tänker inte färga mitt hår på typ 500 år, känns det. Sen köpte jag ett läppsyl. Ett läppsyl från Burt's Bees. Vet inte, det här är i alla fall i granatäpple. Så här ser det ut. Jag har hört jättemycket bra om dem, så jag var ju tvungen att testa. Och den kostar ju bara 30 kronor. Så det var ju värt att testa, men den stinker skit. Alltså det är typ starkt. Alltså jag gillar inte doften alls. Men det blir ingen färg på läpparna, eftersom att ja, det är så här rött. Det är ingen färg, så det är ju bra, tycker jag. Det återfuktar inte läpparna alls. Sen köpte jag en sovmask. Relaxing Sleep Mask. Ja, den var väldigt skön och len och så. Så vi får se om jag kan sova med en sån här. 27 kronor kostar den. Ett ljus. Helt vitt. Luktar ingenting, det luktar typ av fräscht. Det är en text här på, som ni kanske ser. Och det står... Life isn't about waiting for the storm to pass. It's about learning to dance in the rain. Den tyckte jag var jättebra, så den ska jag ha stå här i mitt rum. Och lysa så fint när jag dansar. Något. Den kostar 13 kronor. Sen köpte jag till ljus. Det här luktar svingott. Det var typ det enda ljus på Ullared som luktar gott. Andra luktar inte gott i alla fall. Det ser bara ut så här. Det är plåt. Här, ja. Och det är ju black, currant och vanilj. Jag har ingen aning om vad det första är. Men det luktar svingott i alla fall. Och kostar 40 kronor. Sen köpte jag en plånboksväska. Plånboksväska, iPhone heter det.
till min nya iPhone 6 som jag filmar med nu. Det är bara rosa, sånt här. Och sen inuti är det rosa och svart. Det var mitt kort också. Grattis. Det kostar 99 kronor. Sen köpte jag en Garnier Eye Makeup Remover 2-in-1. Och det är ju så här. Ja, du ser det ju. Man skakar den. Så här. Och sen tar den bort all smink. Vattenfast också. Skitsmart. Kostar 35 kronor bara. En Elf Concealer. Tone Correcting Concealer faktiskt. I färgen Ivory. Jag tror det nästan var den ljusaste färgen. Och den här kostade faktiskt bara 20 kronor. En pincett från Beauty Care. 5 kronor. En glasfil från Claudia. 25 kronor kostade den. 2 stycken rakludder från Gunry. Gunry. Vet inte vad man uttalar. Det här är i Fruity Splash. Jag köpte 2 stycken för att de var så billiga. Den kostade 15 kronor styck. Så det blev 30 kronor tillsammans. En blush från Wet n Wild. Det är i Mellow Wine. Ja, bara en sån där liten färg. Vet inte, jag tyckte den var fin. Den har jag faktiskt på kinderna idag. Syns väl inte, men ja, den är bra. Kostar 30 kronor. En ansiktsprodukt från Neutrogena. Visible Clear Oil Free Moisturizer. Har inte provat den här än. Har faktiskt inte ens öppnat den. Det får vi ta och göra. Så här ser den ut. Ja, den ska väl hjälpa mot oljig hud. Heter det här. Den kostar 50 kronor. Nu tänkte jag säga 15, men det var helt fel. Från samma serie så är det den här. Visible Clear Oil Free Facial Wash. Facial Wash. Inte bra på engelska, så mobba inte mig sen. Men ja, det är väl en tvätt, antar jag. Och sen samma sak. Visible Clear 2-in-1 Face Mask. Wash Mask stod det. En till produkt därifrån. Visible Clear Blackhead Eliminating. Det är väl, minskar väl pormaskarna. Det är en toner. Oh, det visste jag inte förrän nu. Ja, det ska bli bra. De här 3 produkterna vet jag inte vad de kostar, för de köpte mamma åt mig. Men typ 50-60 kronor, 40 kanske. Sen köpte jag en borste från Nikolaj kanske. Ja, jag vet inte, i alla fall därifrån. Och det här är för att dra lite ifall jag ville se det. Och det är en contour brush. Eller blush brush. Kostar 25 kronor bara. Sen köpte jag en klassiker på Ullared. De här. Wet n Wild ögonskogspalett. Som heter Walking on Eggshells. Det är ju så här, man ser ju. Ja, det står ju där vad man ska ha allting. Och det är faktiskt den jag har på ögonen idag. Kostar också 30 kronor bara. Så köpte jag en yogamatta. Den är 3 meter lång och grön. Skitful färg, men det fanns bara blå färg på också. Och blå var ännu fulare, men ja. Den kostar 50 kronor. Sen köpte jag tuggummi. 60 bitar är det. Extra white. Vad är det för smaken? Sweet mint. Ja, jag vet faktiskt inte hur mycket den här kostar, för den köpte mamma. Ännu mer tuggummi. Det är sweet mint och sweet fruit. Det var 2 för 15. Det var skitbra. Tamponger. Alltid bra att ha. Man vet aldrig när man behöver dem. Köpte också mamma, så jag vet inte hur mycket de kostar. Jag tror att det var fucking allt. Det var allt från Ullared. Men eftersom att vi ändå håller på med den här videon nu, så tänkte jag visa lite saker jag köpte när vi var på Gotland, tänkte jag säga. Men jag menar Göteborg. Då var jag inne på Tessie. De hade så typ lagerutförsäljning eller vad det heter. Jag köpte en vit tröja. Som är jättesöt. Den är så här knäppning där fram. Knäppning, knytning. Ja. Den ser bra ut så. Det är svårt att visa. Men den är så typ längre här ute. Och så sitter det åt lite mer vid tuttarna. Och den kostar 199, alltså 200 kronor. Sen har vi glitter. Där var det 75-50% rabatt. Då köpte jag först det här lilla hjärtat. Som man bara sätter på en halskedja. Och den kostade 30 kronor. Sen en liten hals, inte halskedja, vad heter det? Armband. Som är en liten uggla. Då
Och den kostar 12 kronor. Nu hade det trasslat sig jättemycket, men det är en halsband. Och det är bara en liten kors där. Ja, det kostar också 12 kronor. På Liseberg köpte jag den här drickan. Det är äpple och kiwi. Jag var ju där med fritidsgården i maj. Och då köpte jag också den här. Och den är så jävla god. Det finns ingen annanstans än på Liseberg. Jag kommer köpa den för 25 kronor. För att den är så jävla god. Det var allting jag köpte. Och jag tror inte att ni orkar lyssna på mig mer. Så säger vi avsluta med videon här. Hejdå!